Bakom. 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 Skön. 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 Kort. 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 Stövlar. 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 Dålig. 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 Lära. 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 Kropp. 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 Fånga. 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 Fisk. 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 Dö. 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 Bakom. Bakom. Skön. Skön. Kort. Kort. Stövlar. Stövlar. Dålig. Dålig. Lära. Lära. Kropp. Kropp. Fånga. Fånga. Fisk. Fisk. Dö. Dö. Lila. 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 Kärlek. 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 Passera. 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 Följ. Följ. Följ.
Följ. Avsluta. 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 Dörr. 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 Måla. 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 Leende. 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 Falla. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Lila. Lila. Kärlek. Kärlek. Passera. Passera. Följ. Följ. Avsluta. Avsluta. Dörr. Dörr. Måla. Måla. Leende. Leende. Falla. Falla. Kolla på. Kolla på. Så. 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 Mat. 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 Prova. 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 Plocka. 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 Start. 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 Fylla. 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 Fattig. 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 Potatis. Potatis.
Potatis. Potatis. Förlåt. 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 Tå. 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 Så. Så. Mat. Mat. Prova. Prova. Plocka. Plocka. Start. Start. Fylla. Fylla. Fattig. Fattig. Potatis. Potatis. Förlåt. Förlåt. Tå. Tå. Svår. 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 Trevlig. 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 Moster. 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 Punkt. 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 Träffa. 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 Arbete. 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 Lärare. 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 Kontrollera. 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 Suddgummi. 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 Grön. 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 Svår. Svår. Trevlig. Trevlig. Moster.
Moster. Punkt. Punkt. Träffa. Träffa. Arbete. Arbete. Lärare. Lärare. Kontrollera. Kontrollera. Suddgummi. Suddgummi. Grön. Grön. Bra. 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 Middag. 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 Farfar. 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 Sälja. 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 Öga. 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 Tryck. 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 På. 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 Stol. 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 Brun. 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 Blåsigt. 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 Bra. Bra. Middag. Middag. Farfar. Farfar. Sälja. Sälja. Öga. Öga. Tryck. Tryck. På. På. Stol. Stol. Brun. Brun. Blåsigt. Blåsigt.
Promenad. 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 Hård. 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 Studie. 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 Skratt. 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 Ägg. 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 Sjuksköterska. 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 Fotboll. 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 Orm. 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 Valp. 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 Ful. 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 Promenad. Promenad. Hård. Hård. Studie. Studie. Skratt. Skratt. Ägg. Ägg. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Fotboll. Fotboll. Orm. Orm. Valp. Valp. Ful. Ful. Mage. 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 Dröm. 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 Häftigt. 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 Prata. Prata. Prata.
prata, knä, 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 frukost, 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 ljuv, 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 både, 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 besök, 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 höger, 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 mage, mage, dröm, dröm, häftigt, häftigt, prata, prata, knä, knä, frukost, frukost, ljuv, ljuv, både, både, besök, besök, höger, höger, låna, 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 häst, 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 sax, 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 cykel, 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 kör, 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 ben, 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 kök, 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 sväng, sväng,
Sväng. Sväng. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Söt. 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 Låna. Låna. Häst. Häst. Sax. Sax. Cykel. Cykel. Kör. Kör. Ben. Ben. Kök. Kök. Sväng. Sväng. Stanna kvar. Stanna kvar. Söt. Söt. Elefant. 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 Klocka. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Växa. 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 Svag. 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 Fråga. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ringa. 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 Steka. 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 Linjal. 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 Elefant. Elefant. Klocka. Klocka. Använda sig av.
Använda sig av. Växa. Växa. Svag. Svag. Fråga. Fråga. Ha kvar. Ha kvar. Ringa. Ringa. Steka. Steka. Linjal. Linjal. Betala. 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 Farbror. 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 Ung. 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 Familj. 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 Skriva. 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 Snabb. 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 Förstå. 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 Får. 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 Oroa. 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 Axel. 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 Betala. Betala. Farbror. Farbror. Ung. Ung. Familj. Familj. Skriva. Skriva. Snabb. Snabb. Förstå. Förstå. Får. Får. Oroa. Oroa. Axel. Axel.
Näsa. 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 Grå. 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 Äta. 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 Öppna. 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 Bröd. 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 Räv. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Behöver. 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 Gul. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Näsa. Näsa. Grå. Grå. Äta. Äta. Öppna. Öppna. Bröd. Bröd. Räv. Räv. Njut av. Njut av. Behöver. Behöver. Gul. Gul. Ha på sig. Ha på sig. Mycket. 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 Blomma. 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 Nötkött. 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 Dun. Dun. Dun.
Tunn. Smörgås. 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 Golv. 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 Sur. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Frånvarande. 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 Skära. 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 Mycket. Mycket. Blomma. Blomma. Nötkött. Nötkött. Tunn. Tunn. Smörgås. Smörgås. Golv. Golv. Sur. Sur. Koka upp. Koka upp. Frånvarande. Frånvarande. Skära. Skära. Döda. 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 Smutsig. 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 Börja. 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 Rik. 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 Fläsk. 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 Av. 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 Blåsa. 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 Ansikte. Ansikte.
ansikte, ansikte, kanin, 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 anka, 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 döda, döda, smutsig, smutsig, börja, börja, rik, rik, fläsk, fläsk, av, av, blåsa, blåsa, ansikte, ansikte, kanin, kanin, anka, anka, i, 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 torr, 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 räkna, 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 hund, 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 anlända, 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 göra, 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 delfin, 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 gammal, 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 läkare, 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 fot, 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 i, i, torr, torr, räkna,
Räkna. Hund. Hund. Anlända. Anlända. Göra. Göra. Delfin. Delfin. Gammal. Gammal. Läkare. Läkare. Fot. Fot. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Tand. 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 Små. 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 Ha. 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 Långsam. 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 Vän. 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 Öra. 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 Rör. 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 Röd. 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 Bröst. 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 Ha sönder. Ha sönder. Tand. Tand. Små. Små. Ha. Ha. Långsam. Långsam. Vän. Vän. Öra. Öra. Rör. Rör. Röd. Röd. Bröst. Bröst.
mus, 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 mus. Väder, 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 väder. Kyckling, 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 kyckling. Känna, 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 känna. Sätta, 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 sätta. Kläder, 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 kläder. Klassrum, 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 klassrum. Aldrig, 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 aldrig. Springa, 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 springa. Get, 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 get. Mus, mus. Väder, väder. Kyckling, kyckling. Känna, känna. Sätta, sätta. Kläder, kläder. Klassrum, klassrum. Aldrig, aldrig. Springa, springa. Get, get. Simma, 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 simma. Dryck, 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 dryck. Läsa, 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 läsa. Vita, vita, vita,
Vita. Tvärsöver. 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 Kock. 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 Hacka. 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 Ge. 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 Gå. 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 Hjälp. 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 Simma. Simma. Dryck. Dryck. Läsa. Läsa. Vita. Vita. Tvärsöver. Tvärsöver. Kock. Kock. Hacka. Hacka. Ge. Ge. Gå. Gå. Hjälp. Hjälp. Studerande. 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 Penna. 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 Gris. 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 Dotter. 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 Tillbaka. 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 Ner. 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 Närvarande. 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 Varm. Varm.
Varm. Varm. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Peppar. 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 Studerande. Studerande. Penna. Penna. Gris. Gris. Dotter. Dotter. Tillbaka. Tillbaka. Ner. Ner. Närvarande. Närvarande. Varm. Varm. Skaffa sig. Skaffa sig. Peppar. Peppar. Mjölk. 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 Sitta. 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 Slips. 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 Vår. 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 Hatt. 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 Hungrig. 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 Skicka. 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 Djur. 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 Stänga. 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 Lim. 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 Mjölk. Mjölk. Sitta. Sitta. Slips.
Slips. Vår. Vår. Hatt. Hatt. Hungrig. Hungrig. Skicka. Skicka. Djur. Djur. Stänga. Stänga. Lim. Lim. Lyssna. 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 Beröm. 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 Godis. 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 Hitta. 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 Flyga. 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 Säker. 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 Gaffel. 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 Leva. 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 Kjol. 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 Jacka. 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 Lyssna. Lyssna. Beröm. Beröm. Godis. Godis. Hitta. Hitta. Flyga. Flyga. Säker. Säker. Gaffel. Gaffel. Leva. Leva. Kjol. Kjol. Jacka. Jacka.
Värma. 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 Dansa. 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 Svart. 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 Borsta. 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 Bra. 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 Armbåge. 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 Runt. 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 Anteckningsbok. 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 Kall. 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 Salt. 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 Värma. Värma. Dansa. Dansa. Svart. Svart. Borsta. Borsta. Bra. Bra. Armbåge. Armbåge. Runt. Runt. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Kall. Kall. Salt. Salt. Gå. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Bära. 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 Tala. Tala. Tala.
Tala. Vänta. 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 Hoppas. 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 Sova. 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 Se. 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 Spela. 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 Socker. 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 Gå. Gå. Lära sig. Lära sig. Bära. Bära. Tala. Tala. Vänta. Vänta. Hoppas. Hoppas. Sova. Sova. Se. Se. Spela. Spela. Socker. Socker. Hata. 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 Stor. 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 När. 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 Stark. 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 Ursäkt. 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 Gråta. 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 Tärningar. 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 Mun. Mun.
Mun. Mun. Lycklig. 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 Tidigt. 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 Hata. Hata. Stor. Stor. När. När. Stark. Stark. Ursäkt. Ursäkt. Gråta. Gråta. Tärningar. Tärningar. Mun. Mun. Lycklig. Lycklig. Tidigt. Tidigt. Skrika. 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 Tacka. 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 Bok. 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 Lång. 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 Väska. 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 Hög. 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 Byxor. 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 Polis. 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 Björn. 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 Kniv. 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 Skrika. Skrika. Tacka. Tacka. Bok.
bok lång lång väska väska hög hög byxor byxor polis polis björn björn kniv kniv törstig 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 blå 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 våt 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 sluta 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 caps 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 säga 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 gruta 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 tror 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 baka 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 dra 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 törstig törstig blå blå våt våt sluta sluta caps caps säga säga gruta gruta tror tror baka baka dra dra
Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Jobb. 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 Myra. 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 Nacke. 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 Komma. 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 Ensam. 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 Tillsammans. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Ganska. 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 Runda. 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 Tycka om. Tycka om. Jobb. Jobb. Myra. Myra. Nacke. Nacke. Komma. Komma. Ensam. Ensam. Tillsammans. Tillsammans. Känna till. Känna till. Ganska. Ganska. Runda. Runda. Efter. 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 Tumme. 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 Vilja. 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 Katt. Katt. Katt.
Katt. Vatten. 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 Lejon. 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 Uppsättning. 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 Mor. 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 Ut. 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 Tå. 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 Efter. Efter. Tumme. Tumme. Vilja. Vilja. Katt. Katt. Vatten. Vatten. Lejon. Lejon. Uppsättning. Uppsättning. Mor. Mor. Ut. Ut. Tå. Tå. Låg. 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 Lektion. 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 Mormor. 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 Arm. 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 Bakåt. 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 Stå. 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 Nu. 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 Resten. Resten.
Resten. Resten. Molning. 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 Groda. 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 Låg. Låg. Lektion. Lektion. Mormor. Mormor. Arm. Arm. Bakåt. Bakåt. Stå. Stå. Nu. Nu. Resten. Resten. Molning. Molning. Groda. Groda. Arg. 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 Tvätta. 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 Tjock. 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 Vegetabiliska. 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 Känsla. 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 Igen. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Dyr. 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 Bära. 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 Tallrik. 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 Arg. Arg. Tvätta. Tvätta. Tjock.
Tjock. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Känsla. Känsla. Igen. Igen. Ring upp. Ring upp. Dyr. Dyr. Bära. Bära. Tallrik. Tallrik.